Alla trädelar till våra badrumsmöbler tillverkas och monteras i vår egen anläggning i Dalstorp. Grundmaterialet består av två olika typer av träskivor, antingen fuktbeständig spånskiva eller MDF. Träskivorna kläs med äkta träfanel, en tunn träyta som skurits ur utvalda stockar. När det gäller vita och grå skivor sätter vi också på ett grunderingspapper innan lackeringen för att öka ytkvaliteten. Sedan är det dags för kantlistning. Även borrbilden görs i denna maskin. Vissa produkter bearbetas extra för att elektroniken ska döljas. I vår lackeringsprocess har inget lämnats hos slumpen. Allt inleds med att alla kantlister sprutlackeras. Sedan valsas ytorna tre gånger med en UV-härdande grundfärg. Topplacken appliceras i en ridåmaskin. Sedan torkas delarna i ugnar med UV-ljus och värme. Den totala lackeringsprocessen tar cirka 8 minuter. Lådförstycken och dörrar sprutlackeras för att få bästa finish. Hemligheten med vår höga kvalitet på trädetaljer är såklart grundmaterialet. Men lackeringsprocessen är också viktig. Och eftersom vi har full kontroll på hela processen kan du känna dig trygg. Allt görs av oss själva i vår egen anläggning i Dalstorp.